Välkommen till en ny film. Idag, som ni ser, ska vi visa upp nya grävaren. Det var ju på tiden att vi hittade en ny. Det vart väl inte riktigt planerat egentligen att sälja den andra. Det vart lite akut. Jag fick ett bra... Ja, som ni vet tänkte jag ta in den i maskinhallen under vintern. Jag tänkte fixa till den. Men då fick jag ett ganska bra bud på den. Ofixad. Så att då slapp jag göra det och så fick jag sålt den helt enkelt. Så jag valde att göra så. Och nu hittade jag den här. Det var väl lite senare än vad jag hade hoppats på. Nu har jag ganska bråttom för jag har mycket att göra med den. Men det ska väl funka det också. Egentligen anledningen att vi bytte och tänkte byta var ju för att få tag i en lite nyare. Och med lite mer tillbehör. När jag köpte förra grävaren hade jag aldrig kört grävmaskin. Så jag visste ju inte riktigt vad jag sökte efter. Så nu har man väl ändå känt lite grann när man har grävt vad man liksom saknar och vad man är nöjd med. Så nu tror jag att vi har lyckats få ihop en lite bättre maskin för oss. Och så är den betydligt nyare och färre timmar på. Så den här är ju värd att satsa lite mer pengar på. Vi kommer ju fixa till den här lite grann som vi gör med de andra maskinerna. Men det blir dock i vinter när det är lågsäsong. Och så kommer vi även fixa lite... Vi ska bygga om larverna lite så vi får lite bandstöd, är tanken. Och det kändes inte värt att göra på den andra när den var så pass... Ja, den var inte gammal men äldre. Det blir ändå några kronor och lite timmar man kommer lägga ner. Så då är det ju roligare att göra det på en maskin som har högre värde då. Ja, det är ju en Hitachi som ni har sett. En 135, så det är samma storlek som den andra i ton vikt. Det är väl typ 14, 15, 16 ton, jag vet inte exakt. Kortrumpa, det betyder alltså att den inte sticker ut när man svänger. Vilket är skönt. Det passar mig som kör i skogen. Jag tycker ändå de är hyfsat stabila. I alla fall Volvo, det återstår väl att se den här. Men den har jag som jag sa bara gått 2600 timmar 2020. Men som ni ser, den ser ju typ ny ut. Nu har jag inte tvättat den eller någonting, men den är riktigt fräsch. Alltså den är bättre än vad jag vågade tro. Jag kollade inte på den innan jag köpte den. Egentligen det enda som inte riktigt är bra är att svängen, alltså inte för att svänga larverna utan för att svänga hela maskin. Den är jäkligt svag på det. Men till skillnad från hjulastarköpet så var det här en bra säljare. Så han har beställt hit en mekaniker som ska kolla på det bara. Men det kan ju vara allt från en inställning till en svängmotor, jag vet inte. Men det tror jag kommer lösa sig bra, så att jag är inte orolig för det. Ja, vi får väl gå runt och kolla lite tillsammans. Jag har ju knappt kikat på den, så att jag kommer säkert missa någonting. Eller så, men jag tror att vi ska få med det mesta. Sen vet ju inte jag vad som är standard på en grävmaskin, men bara liksom vid första anblick så är ju det här en bränslesug. Skitsmidigt. Om man har någon dunk eller något farmare man ska tanka ur, suger man bränsle. Och så ser ni liksom slangdragningen och allting. Det är mycket mer ordning på den här maskinen. Volvo var lite mer hemmapul liksom. Det kändes som... Ja, det var inte riktigt ordning. Den var ju liksom hemmalackad och inte lika fräsch. Här ser det verkligen liksom original ut och typ nytt. Det är liksom en trasa här och liksom, det är ordning och reda. Det gillar jag. Det brukar ju tala gott för att maskinen omhändertagen väl. Sen sådana här speglar är väl lite tveksamt att jag kommer kunna ha kvar när vi kör i skogen. Jag har inte bestämt, men det kan ju funka. Nyservad. Så jag hoppas att det bara ska vara att ut och köra. Jag har ju frågat en del på Instagram och vänner jag känner som kan lite mer än mig om grävmaskiner. Och det är många som har tips om just Hitachi. De verkar vara populära. Här ser ni motvikten. Det är ju knappt en skråma. Den ser inte omlackerad ut heller, tycker jag. Det enda negativa jag liksom vet, eller visste innan köpet, var att eftersom den är körd så lite så var kedjan fastrostad på några ställen. Så länkarna liksom
var lite knöliga. Men nu har jag lekt lite grann här i helgen och det verkar ha gått till sig. Så det får vi se hur det utvecklar sig. En nackdel är väl att det är AdBlue. Vi får se hur det funkar. Funkar det så är det väl inte så jobbigt, men börjar det strula så kan det vara lite drygt. Ja, vi behöver inte öppna varje lucka. Men invändigt så är den lika fräsch. Det här är liksom ostädat. Jag har ju dessutom kört. Det jag gillar med den här och något jag har sökt är ju, på gamla grävaren hade jag ju svabbspakar och svabbsystem med Encon-snurra. Rotortilten var jag väldigt nöjd med, Encon på gamla. Så det vill jag väl ändå ha på nya. Inte för att det var avgörande, men det var ett stort plus. Och jag ville även ha Encons spakar och styrsystem. Det är ju så smidigt med appen. Man kan ju bara koppla upp sig där och göra massa inställningar och fjärrsupport och allting. Och sen har den här även bandstyrning. Det betyder att du kan köra larverna på spakarna. Så det är ju riktigt nice. Man slipper liksom köra med fötterna. Då kan man både köra och svänga, och så kan man köra rakt så att den kör lika mycket med båda sidorna alltså. Så det är ju någonting jag har sökt, så det var ju nice att den här hade det. Sen en till grej som var ett krav på nya grävaren var att ha grip på rotortilten. Så det kan vi kika på också. Men sen en grej jag saknar, det är att de här har ju ingen riktig stereo, jag har märkt. Alltså, det finns ju liksom ingen stereo i maskin, utan den verkar ju vara typ inbyggd. Så man byter ju liksom kanal i själva menyn. Så jag undrar väl egentligen hur ni gör med det. Om det är någon som kör en sån här dagligen så kanske ni har löst problemet. För det finns ju ingen Bluetooth. Det är något man ändå vill ha. Men det finns en AUX-utgång, så det går att sätta någon sån här adapter, men det vore ändå nice att få det liksom permanent. Så det får ni gärna skriva i kommentarerna eller till mig och tipsa om hur ni har gjort. Men annars tror jag väl inte att det är så mycket här inne. Det är ju som sagt, det kommer bli ett roligt projekt det här att fixa till, eftersom att den är så grundfin. Det kommer verkligen bara bli liksom pimp. Roligt fix. Sen har vi ju då själva snurran. Nu har jag ju varit nere i jorden här, men den var fin när den kom. Det här är något jag saknade på andra. Kunna lyfta bort någon ris eller träd, eller lyfta någon vägtrumma eller vad som helst. Så det känns riktigt bra. Jag är helt nöjd än så länge, det jag har provat. Och så är det ju även sån här EC Oil. Och då tror jag att det är liksom ett typ av snabbfäste, så att man behöver inte klicka i slangarna som det var på gamla. Då var det liksom såna här temakopplingar när man skulle häkta av rotortilten. Och det är ju, funkar ju, men det är lite drygt, så att det ser jag fram emot att testa också. Jag har faktiskt inte provat att heta av rotortilten, men jag antar att det går smidigt. Sen fick jag med den här skopan, jag fick med en tandskopa och en kabelskopa. Så jag har ju liksom lite dubbla uppsättningar nu, så jag kommer väl sälja av lite skopor här framöver, tänker jag. Men ja, det var väl det. Här finns det ju extra uttag då för att koppla klippen som vi kommer ha sen. Så att det ska jag också prova. Se hur det funkar. Och vill man inte köra rotortilt och klipp tillsammans så är det ju, ja, jag antar att det är här man kopplar in sig. Och självklart kommer det komma lite grävvideos med den här. Det är dock inte alla projekt vi kan filma, får filma eller har tid. Men jag vet av redan nu att vi kommer rusta upp en väg. Så det kommer vi nog försöka filma lite från. Vi får se om det blir liksom att jag bara vloggar eller om Hugo kör. Men så kommer det såklart komma lite andra videos också. Och så kör vi i höst eller vinter en rejäl genomgång när vi snyggar till den här lite på vårat sätt. Så jag tror vi nöjer oss så. Vi filmar ingen körning idag, utan vi bara en liten visning. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call.